Hej. Välkomna med på en ny veckovideo, farsdagsveckan. Idag är det fredag. Fredagen den, när jag säger sen. Och klockan är 7 på morgonen. Och vi har faktiskt stigit mycket tidigt upp idag. Vi har redan varit i butiken. Och jag har före det andra huvudperson på jobb. Och nu ska jag just få upp till jobbet, men jag hämtar bara hem butikskassan. Sen ska jag åka till mitt jobb. Och här var bara butikskassan. Som ni ser så ska vi laga smörgåskaka. Köper lite skinkor och skinkpastejer och sånt. Och så finns här till söndagens lunch. Det där 1,5 kilo gös. Och så imorgon ska vi laga lite biffar, leverbiffar och så. Sådana som är utan lever, alla äter ju inte lever. Nu ska jag kasta det här i kylskåpet och så ska jag åka till huvudstaden. Ja, nu slapp jag iväg den 20 före 7. Ni kommer inte att få hänga med mig på jobb, men ni kan få hänga med mig lite på resan till jobbet. Denna, 7 november är det, ruskiga novembermorgon. Kommer sån här smådugg ner. Ja, att folk har reflexvästar på. Det ska ni alla använda reflex om ni rör sig till fots eller med cykel. Och till rutinerna de dagarna jag far till kontoret så att jag besöker vårt lokala bageri här. Jag brukar köpa en stor kaffe och en nybakt köttpirog så vi får se om nu har de. Så. Den är fortfarande varm. Där har jag stora kaffe, det avnjuter jag på vägen. Så nu är det bara att bränna på mot huvudstaden. Nu får vi se om det är mycket rusning. Jag hoppas att det inte är när det är fred. Klockan är 8 minuter före 7, så nu får vi iväg. Ja. Nu har jag kommit en bit. Jag har faktiskt 2 alternativ när jag åker till jobbet. Endera åker jag genom centrum av vår huvudstad eller så tar jag ringvägen. Den ringvägen när man tar så blir det kilometer ju längre, men att det är mer avslappnat att köra där. Ja. Väljer nog båda. Ibland kör jag genom centrum och ibland med ringvägen, men nu tar jag nog ringvägen idag. Jag tänker att det är inte så mycket rusning. För det är Finlands mest trafikerade väg, den här ring 1. Och där brukar nog vara jätterusning med mera då när man åker hem så här på morgonen. Nu är klockan 20 över 7. Det är 10 grader varmt. Vi har haft en mild höst. Nu ser det bra ut. Nu här ser inte ut att vara något farligt med rusning. Vi får se när vi kommer längre fram. Här är det svårt att köra över hastighet. Jag räknar en gång att på den sträckan här som jag kör så över 20 kameror. Trafikkameror. Det ser bra ut. Ingen farlig rus. Nu är jag helt just fram. Trafiken den har löpt riktigt smidigt idag. Det har tagit ungefär en timme om min arbetsresa. Ska jag just komma fram. De sa just att dagens längd är 8 timmar och 6 minuter. Så det borde vara lite just när jag startar hem. Jag har tänkt vara lite på 7 timmar på jobb. Så var min arbetsresa den här gråa novembermorgon.
och se hur det är när jag åker hemåt. Nu var det liksom arbetsdagen slut. Eländigt väder. Klockan är 3 minuter över 3. Och jag är på väg hem. Hoppas det inte skulle vara mycket trafik nu, det får man se. Ännu ser det bra ut. På det sättet. Häng med på vårt veckoslut. Nu har jag varit en timma på väg och nu är jag just fram i hemstaden. Det var nog inte helt smidigt. Det var nog ganska mycket trafik. Grått och eländigt och imorgon ska det vara årets gråaste dag. Som de marknadsför långdrink med. Årets gråaste dag. Jag tycker inte om gråa dagar. Det är eländigt. Ja. Nu är vi äntligen hem. Vi har varit en andra varv till butiken. Vi har köpt otroliga mängder med förnödenhet. Men så ska jag visa vad vi har köpt. Och här finns i den här kassen. Det är tunga saker. Vi har köpt en japansk stekpanna. Den ska vi testa imorgon. Den har ordentligt skaft, långt skaft och tung är den. Men vi får inte ännu riktigt fredag kväll. Vi ska ännu bara in ringarna åt den tredje huvudperson. Hon har varit och bytt till vinterdäck. Och nu vill hon ha dem in i lager. Nu rullar vi igen. Det ösregnar, klockan är 5:30. Nu ska vi få lyfta in de där ringarna åt den tredje huvudperson. Det är riktigt ösregn och elände. Jag har 6 som ni ser. Det hörs att det är vinterregn. Vinterregn. Där är de nu. Va? Nu var ringarna in och nu får vi hem och börja laga på smörgåskakan. Hon har en leksak som där är kattmint i. Hon blir lite tokig. Här lagar vi smörgåstårta. Jag börjar med den där glutenfri. Det ska vara smörgåstårta till farsdagen. Här har vi hållit på hela kvällen och det bör ta sig. Vi börjar närma oss målet. Klockan är 8:15. Vi har hållit på i flera timmar med de här kakorna. Det är ganska stort jobb ändå. Man tänker att det inte är, men nu är det sakelisarbete. Ja, inte bara vi sälja sådana. Vi lagar till eget bruk. Aldrig att jag skulle börja sälja. Vis nu hur du lagar rosorna. Det är ett snapsglas det där. Vet du vad jag kom på just? No. Jag har inte de där handskarna på mig. No, men du har tvättat dina händer 17 gånger idag. Jag har ju gjort det. Men det måste du göra med det jobbet som du gör. Det är inte någon annan än vi själv som ska äta det. Jag är inte rädd. Jag är. Nu är kakorna färdiga. Det var några timmars hantverk, men det blev nog för mycket. Men
No, så är det alltid när vi lagar något. Det är det stora mängden. Nu ska vi täcka över dem och sätta i kylskåp. Man blir ju mätt när man ser på det här. Den där är för en person. Ja, vi ska hugga i oss imorgon. Det är tidig lördag morgon. Och inte det så tidigt, den är 6:30. Och nu har vi meddelat att den tredje huvudpersonen ska komma på kaffe och tårta. Så där blir det smörgåstårta till frukost. Hon kommer ju inte imorgon. Nå, inte det. Vi har nog att äta nu. Sådana mängder att det är bara att börja genast idag. Så vi ska sätta kaffe på och börja hugga i oss. Där är pjäsen. Nu får man vara glad som far, fast det inte är fars dag ännu. Idag att man får en sån där pjäs. Vi firar lite det nu med din mamma idag när hon kommer ju inte imorgon. Inte kommer vi att orka äta upp den helt och hållet, men den tredje huvudpersonen ska få med en ordentlig bit. Jo, så ger jag tyngsta med en bit hemma. De som äter, alltså alla är inte så förtjusta i smörgåstårt. Men vi är. Den är god. Ja. Nu ska jag smaka. Oj. Här ser det ut, årets gråaste dag. Döpt av långdrinksföretag. Att de vill sälja mera långdrink idag. Men nu ska vi iväg. Det är den tredje huvudpersonen. Vi ska fara iväg. Vi får se. Årets gråaste dag. Nu är vi faktiskt här vid Alltså station. Varför vi är här? Vi ska komma och ta vaccin. Jag och den andra huvudpersonen har fått influensavacciner via våra arbetsgivare. Men vi ska få ännu coronavaccin. Det får man inte via arbetsgivaren. Och så ska den tredje huvudpersonen ta alla vaccin. Och det är corona och influensa. Det är den tiden på året igen. Här är människor har lagt på Kristoffers båt, på vår sons båt. Ska vi ha lite kaffe här så får vi åtgång på vår kakao. Så får du en bita till. Får jag? Ja. Sen är jag för hem då? Ja, du får hem med. Ja, men du får ta här och äta en bit. Så vi äter sen lunch idag. Ja. Nu startas här båten. Det ska sättas glykol i så att den inte fryser i vinter. Men startar inte ännu. Nu börjar det man rör. Nå. Putt. Nu var den igång. Ja. Det måste sättas sådant antifrys att det inte fryser på vintern. Ja, nu kommer det vatten. Nu ska nya pannan testas. Ska jag bara steka biffa? Nåja. Nu börjar första biffarna ta form. Vilken doft det kommer. Det ska vara bra med 2 stekpannor. Ja, men vi har bara en bra nu. Den som vi köpt, den japanska. Jag skulle säga. Ja, jag skulle säga vi skulle kunna köpa en till. Ja, vi borde ha köpt 2. Ja. Nåja. Ja. Fina, eller va? Ja, de blir jättefina. Nåja. Nu har det är det sista som steks.
Och vi har konstaterat att pannan var otroligt bra, eller va? Den är mycket bra. Nu har vi stekit och där utanpå är liksom inte med lever och det under lever. Så ska vi sätta det i Nu får ugnen de sen. köra i ugnen och så gotta sig. Gotta till sig, ja. Gotta sig det sista. Den är tung är det. Ja, Jeslinga har kraftigare. När ser du jag måste ha på ett visst sätt. Det är vår lunch nu. Hon äter ingenting. Nå visst äter jag. Är det gott? Nu är gott, lever är gott, jättegott. Ja. Men vi har inte några grönsaker. Nå, där är ju nog... Vadå? Lingon är väl... Lingon är grös. Nej. Ska det tredje huvudperson få hem? Vi brukar alltid skicka med åt henne lite. Lite så att hon inte själv behöver kocka. På det sättet. Nu får den tredje huvudperson hem. Denna mörka novemberkväll. Klockan är inte ens 5 ännu och det är så här otroligt mörkt. Det är fan hon nu. Så ska vi njuta av lördag. Så här lördag hade vi. Ja, så hade hunnit bli Farsta. Och som ni ser så fortsätter det gråa vädret. Men det regnar inte så det är positivt. Och vad händer idag? Jag tror att... Eller jag vet att jag får träffa alla mina 3 söner. Det ska bli roligt, det ser jag fram emot. Och så ska vi laga lite lunchmiddag här. Nu har en anlänt. De börjar jobba på båten genast. Kanske blir det ringbyte idag. Blir det inte så får det bli till en annan dag. De har inte lovat ännu kallt nästa vecka. Så. På det sättet. Men idag ska den där täckas. Tömmer de vattentankarna. Nu kom min yngsta son. Nu börjar den tiden. Jultiden. Jag fick julmössa till farsdagspresent. Och varma strumpor. Aj vad jag blev glad. Så här firar vi Farsta. Det är fint. Här testas bilar och kanske ska det bytas ringar och så ska båten täckas. Här brukar vi fira Farsta. Nu kommer solen börjat fram dit. Helt perfekt. Här har vi börjat förbereda för farsdagsmiddagen. Vi ska ha stekt gös, ris och äggsås. Men nu är det väl börjat vara dags att avrunda det här veckans video. Så blir jag var lite där ute och hjälpa mina söner. De är alla här. På det sättet. Så tack åt alla som har hängt med hit till slutet. Så får vi se vad vi hittar på nästa vecka. Gilla om ni tyckte om. Prenumerera om inte ni har gjort det redan. Här kommer den andra huvudpersonen. Vi ska börja just med middagen. Och på det sättet så ses vi nästa söndag på en ny video. Här är kokt och ägg. Hejdå! Hejdå. Patrik från Tarkis, han filmar varje dag. Med kameran i handen, han går och står i rad. Från hem till Thailand, han visar oss allt. Hans vlogg är äkta, den är aldrig kall. Patriks bok är bäst, ingen kan förneka. Han talar svenska, här får vi veta. Från morgonens kaffe till kvällens strand. Patrik från Tarkis tar oss i hand. Han
simmar, det ser vi ju så. Med vänner och familj, han delar allt glatt. Patrik från Taikis gör livet så skatt. Patriks bok är bäst, ingen kan förneka.